Här har vi lite tacofärs. Här är alltså, vi kör tacokväll här idag. Och ja, Det ser jävligt fint ut. det blir väl, vad har vi där Boine? Mått, gurkalök, majs, ananas, tacosås. Och tacobröd. Ja, Och sen så kommer Hasse här med 2 efterlängtade öl till detta också. Det blir ju kanon det här. Det blåser storm men vi har det jävligt gott. Ja, vi får väl ta för oss här då. Ja. På lite grann här. Ja, du fyller på i den kaken. Det var riktigt ras. Ställ dig nu allihopa och gubbarna. Vi var på firmafest. Så bra.